Som omväxling. I dag på eftermiddagen så var jag iväg och handlade lite i 3 butiker. Så jag tänkte jag skulle visa vad jag hade köpt. Bara för att ni ska kunna få se lite något nytt. Så jag har varit på Norman, Myrorna och Ungo. Jag kommer berätta mer lite sen. Så jag tänkte jag ska börja med Normal där jag var först. Då köpte jag mundvatten till barnens pappa. Jag använder inte det. Men han gör det. Och sen även 2 olika munsprayer. En röda bär. En Purple Power. Vi får se vilka han tycker är bäst. Sen köpte jag balsam till mig. Min håller på att ta slut. Sen köpte jag ett par pennor. Just det, munvattnet kostar 44, munsprayerna kostade 15 kronor styck. Balsamet kostade 21 och de här kostar 5 kronor styck. Sen köpte jag 2 kicker med sea salt karamell. Alltså havssalt och karamell. Och en med hallon. De kostar 4 kronor styck. Sen hittar jag så många som har testat de här. Jag har inte gjort något popcorn fan, men jag passar på att köpa dem. Nu har de nedsatta till 19 kronor. Och det är bara för att det är bäst för datumet är på söndag. Så det köpte jag på kul. Nästa butik jag var inne på var Myrorna. Där köpte jag en gul skål, den kanske ser lite grön ut men den är gul, som från början kommer från Duka, kostar 6 kronor. Jag gillar småskålar, jag köper alltid småskålar, jag vet inte varför. Sen köpte jag en bok. Känn igen 25 fåglar. Det är en barnbok. Men jag tyckte det kan vara kul för barnen att ha. Så att, den kostar också 6 kronor. Sen hittar jag tyg. Om de inte har klippt bort det där och etiketten här stämmer från Ikea, det märks att det här är väldigt gammal. Priset var då 19 kronor meter och de hade beställt 4 meter och 80 centimeter. Och idag kan du absolut inte köpa nästan 5 meter tyg för 29 kronor. Jag kan ju tyvärr inte se något datum eller någonting mer än vad står i Ikea Stockholm. Så det var det jag köpte på Myrorna. Sen för ett tag sedan så öppnades en ny butik i Tornby i Linköping som heter Ongo. Det är en lågpriskedja men det finns endast 4 butiker nu i Sverige. Och de övriga butikerna ligger på västkusten. Göteborg,
Borås och Uddevalla ligger de i. Så ni har ju typ och sen vi i Linköping då. Och det öppnade nu i höstas, vintras till sent förra året. Så där tänkte jag att det har blivit en ny favoritbutik. Eftersom Dollarstore ligger väldigt dåligt till här i Linköping. Men på torsdag den 25 april 2024 så öppnar de en till butik i Tornby. Så där tänkte jag vara på invigningsdagen då. Så jag hoppas att det blir bra, men som sagt, Ungo är väldigt bra också. Så jag köpte lite där med. Jag köpte den här väggklockan. 55 kronor. Om jag inte missminner mig. Japp. Där vill jag ha sovrummet. För att vi tittar hela tiden ovanför dörren. För vi är vana att ha en klocka ovanför sovrummet. Men just här finns ingen. Vi har inga klockor. Så där köpte jag. Sen hitta ett sånt här sätt med sax och sen där för att rengöra rakapparaten och sen en kam då. De här sätten kostar 30 kronor så att om det här går sönder typ på en gång gör det inget. Sen tänkte jag skulle testa den här. Den har jag testat när jag var liten. Jag kommer få vänta lite för den här stenhårda, den vill jag inte bita in i mina tänder. Så den får mjukas upp lite. Sen packar soppåsar. Det är 30 liter, 20 stycken. Och den här rullen kostar 14. Vilket blir billigare än att köpa två stycken för 35 på Rusta. Och sen en grej till barnens pappa då. Lite godis för 6 kronor. Supersur. Eller jättesur. Jag tycker nästan att de skavar upp tunga. Så jag äter såhär överförtjut och surt. I fall inte den där sorten. Det rämmar lite annorlunda. Så det var det jag har fyndat idag. Som sagt, jag hoppas kunna hitta några fler fynd sen som jag kan visa. Jag är så trött. Jag vet inte vad som är. Ungo har faktiskt verkligen bra grejer. Jag har letat efter en tandborste. Eftersom jag behöver byta ut min, men alla. Både inne på normal och på Ungo. Så är tandborstarna bara i medium. Och jag måste ha soft. Så det börjar leta vidare. Men de har ungefär som Dollarstore har. Det är lite kläder, lite hushållsartiklar och lite sånt där. Så att jag tycker det är jättekul att gå där inne. De har väldigt mycket billiga leksaker också. Så. Men mitt bästa fynd därifrån är den här. Här ligger, här har jag lagt de stenarna som är över när jag gör mina diamanttavlor. Just nu. Och den här är på den var det på 3 liter tror jag. Ja, 3 liter. Och den här kostade 59 tror jag. Så det är väldigt bra pris. Jag skulle behöva en större och den storleken som är storlek större, den är inte, den visar en liter mer, men inte tillräckligt stor. Men jag tänkte jag skulle
dela upp de här stenarna i matt och blank. Eftersom det här är liksom det som är kvar från tavlorna, så kommer de och bli något annat. Till exempel om jag ska blinga annat eller om jag har medicin eller vad det nu blir för någonting. Så är tanken. Man kan hinna mycket fin där. Det finns allt från typ godis till underkläder. Man har lite för djur och det finns en ganska bra avdelning med leksaker. Du kan köpa ett 1000 bitars pussel för 39 kronor. Ett 100 bitars pussel kostar 19 kronor och ett 59 tror jag, eller någonting. Bitar kostar typ 15 kronor. Så att det går att finna bra där faktiskt. Så är ni i Linköping, Göteborg, Uddevalla eller Borås, så kan ni ju kika in på OnGo. Eftersom det är just bara på de fyra ställen där de finns än så länge. Butiken har inte funnits så himla länge. Jag tror de först öppnade 2018. Den här i Tornby öppnades ju förra året 2023. Så att får väl hoppas att de etablerar sig på fler ställen. Men det var allt för den här gången. Jag hoppas ni tyckte ändå att videon var helt okej. Syns i nästa video. Hej då!